Hej och välkomna jultrackers! Idag är det nytt avsnitt med SE Tracker! Vi ska kolla till MA Bro Map-listan. Det har tillkommit två nyuppdaterade maps. En är Southern Region, SR Map och Volga Map har uppdaterats. Ni kan trycka på gilla och prenumerera här nere. Och så ska vi gå in i Mod Manager och gå nerifrån och upp. Snart behöver jag nog inte säga det där längre. Och efter det så kollar vi till kartan. Frågan om jag bara ska säga nyheterna, eller om jag ska gå igenom varenda mod nerifrån och upp igen. Det känns ju lite meningslöst egentligen att behöva göra det. Egentligen skulle jag bara köra de nya moddarna. För de andra vet man ju vart de ska ligga någonstans. Och sen är det bara att byta ut de gamla till de nya på rätt ställe. Jag tjänar ju lite tid på det. Eller om vi ska behöva gå igenom varenda en. Ja, kan man ju undra. Kan ju vara bra i det. Kan ni ju ta och skriva i kommentarsfältet inför nästa gång. Jag ska inför nästa gång man ska uppdatera maps, om man bara ska ta det nya. Ja, vi tar och hoppar in och kollar. För det kan ju bli lite tjatigt också. Eller? Nej, jag vet inte. Det är inte vad jag ska göra. Until Altaya Cap 6, ny version med Crashfix 1.5.1. SR Map version 12.1, den är ny. Och sen har jag lagt in South Region version 12 Traffic Fix också. Och så Volga Map 1.5.1. Nya. Det är ny. En enda fail. Och sen har jag plockat bort Polen Dead Endentics add-on. Vi ser om den krånglar. Och den är bortplockad härifrån.
så var det en annan road connection, var det Rovex, AZGE, SR, RM, road connection istället för den blåa som innehöll PD, alltså Polen Detentix. Och sen har jag tagit bort min Noah Kirov Tallinn Ferris, eftersom jag inte har Kirov kvar, eftersom den ingår i ROS Russian Open Space, ingår Kirov. Nu är vi i Maps här, men frågan är om jag verkligen ska bara säga alla kartdelar igen. Eller bara ta det som är nya, men det som är nya vet ni också vart det ligger från första början. Polen Detentix är bortplockat i alla fall, så nu är det ju helt här. Så det var något som krånglade här förut. Ja, det som är nytt då, det är ju egentligen bara SR-map som är nytt. Det är väl inte mycket mer som är nytt än det. För här uppe är det väl inte några nya saker. Det är ju som det brukar vara. Utom att det är lite... skönhetsfel kanske. Som är tillrättade med lite fix. Ja, jag gick bara igenom de nya delarna. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om att om jag ska bara köra de nya mapparna eller om jag ska gå igenom hela alltet i vilket fall som helst. Det vore bra om ni kunde kommentera. Vi säger väl inte så alls för jag är inte klar än. Ni kan ju trycka på gilla och prenumerera här. Ja, sen vet jag inte vad jag ska hitta på att säga. För nu är jag halvt seg i huvudet här. Kanske bättre att säga att vi tack och hej för mig, Eurotrackers. Vi ses i nästa video. Jag hoppas på att ni har kommenterat om jag ska säga varenda karta eller bara om jag ska ta de nya kartorna. I nästa video med SR Tracker.
Hej svejs lingonrulle.